You promised me to tell if there's anything haunting you. Hej på er! Hej alla! Idag tänkte vi göra en outfit challenge i samarbete med Mad Lady. Och ni ska få bestämma vem som har valt den bästa outfiten. Tävlingen är enkel. Jonna fick välja två outfits till henne då. Och jag fick välja två outfits till Jonna. Eller jag valde en och tre kvarts typ. För jag tröttnade så här. Jag tyckte inte det var så kul. När Jonna säger att jag behövde välja ett läppglans som skulle matcha med kläderna. Då var det too much for me liksom. Då är jag, I'm out of here. Nej, jag ska inte gå någonstans. Men innan vi börjar tänkte jag bara visa här. Det är en ganska sjuk outfit. Jag tyckte den så fin ut på sidan. Men sen i verkligheten så kanske den inte var så passande. Och det är då den här och den kimono. Jag tyckte färgerna var ganska coola. Men sen var det ju att man typ ska ha den på stranden eller något. Mm. Så det var väldigt fel. Och till den här så valde jag ett par, ska ni få se här, ett par byxor som ser ut så här. Jag tyckte de också var snygga, fast kanske ihop som en outfit kanske inte blev så här. De är snygga var för sig, men ja, ihop kanske de inte var så där. Vi får se helt enkelt, det är ni som röstade, inte vi. Så innan vi börjar här nu så ska ni i slutet av videon kommentera antingen Jonna outfit eller Jocke outfit. Och så kommer du ha ett nummer på den outfiten i möte vi har två var. Så det blir outfit 1, eller Jonna outfit 1, Jonna outfit 2, Jocke outfit 3, Jocke outfit 4 och så vidare. Och sen har Mad Lady en tävling på deras Snapchat. Och den heter Mad Lady XO. Och där tävlar de, så bara... Och de tävlar in ut ett presentkort på 3000 kronor. Tre. Och reglerna är jätteenkla. Det enda ni behöver göra är att skicka en snap till dem där det står Jonna. Sen kan den vara på vad som helst. Busenkelt. Det kan vara på dig själv, det kan vara på en hund, vad som helst. Ja, en svart bakgrund om du inte vill fota något helt enkelt. Och bara det står Jonna, ja, så är du med och tävlar. Yes, och en vinnare kommer få en snap tillbaka att den har vunnit. Så Mad Lady XO. Men nu tycker jag att vi kör igång. Ja, varför sitta här och dra ut på det? Precis. Så nu kör vi igång och visar först mina outfits och sen Jockes. Yes. Glöm inte rösta nu. Ja, på rätt person då. Ja, precis, på rätt person. Nej, vad fan, jag har ju ansträngt mig nu och gått med i. Har inte jag ansträngt mig? Ja, men det är ju du jämt med kläder. Jag har ju gått in här med hela mitt hjärta. Ja. Valt ut den här kimonon. Nej, men min outfit 2 är grym. Du är så duktig. Ja, eller outfit 1 kanske det blir. Let's do this! Woo! Nu kör vi! Yeah.